Ja, vi behöver definitivt prata om psykisk ohälsa mer, men på vilket sätt? Vi har Siri och Emma här från Pillepodden. Och jag skulle ju säga det här med varje timmes ångest. Det blev inte riktigt så, men... Vad är det? Du hittade ditt egna ord för det. Det är själva poängen. Ja, alltså varje timmes ångest var någonting som vi behövde en ångestskala för att kunna kommunicera med varandra om vår egen ångest. Och då satte vi varje timmes ångest längst ut, och för oss var det någonting som vi ångrade. Alltså den här klassiska varje timme man vaknar upp mitt i natten och bara, vad har jag gjort? Bakisångest kan man säga. Och för oss var ju det någonting väldigt litet. Men för vissa så är det en väldigt stor ångest. Och när vi började märka de här grejerna, att vi kan sätta ord på ångest på andra sätt än att det bara är ångest, stark ångest eller svag ångest, då så började vi bli kreativa. Och sen så tog vi fram 8 stycken huvudtyper av ångest. Vi ska titta på dem om en liten stund. Men om vi först börjar med liksom just ordet ångest, det känns som att det har verkligen blivit urvattnat. Man säger att man har ångest för allting. Ångest för att gå och handla, ångest för att jobba, ångest för jag vet inte vad. Liksom. Mm. Och man då som ni har befunnit er och mått psykiskt dåligt och mått i en situation där man verkligen kanske definition har haft ångest, alltså, då blir det ju bara fel. Men det är ju det som är så svårt, för att en känsla är ju alltid sann på ett sätt. Och oavsett om man lider eller inte lider av psykisk ohälsa så kan ju ångest vara en ångest, och det känns ju väldigt obehagligt. Men det handlar ju mycket om, kanske inte, jag tror inte, eller vi tror inte att det är urvattnat för att vi pratar för mycket om det, utan det är snarare att vi måste hitta ett vokabulär kring det. Jag menar, hur många ord har vi inte för magont eller något annat liksom somatiskt problem, men för ångest har vi bara ett ord. Och då är det klart att det blir missförstånd. Hur gjorde ni då när ni bröt ner ordet ångest? Ja, hur gjorde vi egentligen? Hur gjorde vi ens? Alltså det utvecklades mer med tiden, tror jag. Att vi... Ja, men vi döpte... Vi, på något sätt kanaliserade vi väl kärnan i så här, vad är det vi har ångest över nu? Och så döpte vi det till det vi som var kärnan, helt enkelt. Ska vi kika på vilka ångestord ni kom fram till? Yes. Varje timmes ångest har vi redan pratat om. Precis. Nu ser vi får upp. Vardagsångest har vi också. Precis. Vardagsångest, precis. Ja. Det är ju den ångesten som vi som har haft väldigt, väldigt mycket ångest, så är vardagsångesten den ångesten som alltid finns där om vi känner efter. Det är inte den som gör att vi inte kan göra saker i vardagen, men det är den stoppar oss inte, men den finns där hela tiden. Mm. Sen har vi kemisk ångest. Vad är det då? Ja, det är den här ångesten som kommer av kemiska processer i hjärnan, så som ifall man har druckit alkohol. Det kan vara kopplat till droger, inte i vårt fall, ska sägas. Men att det är den ångesten som är bara rena reaktioner i hjärnan. Och det är något som kan vara väldigt viktigt att veta. Alltså, vi träffade en person som hade väldigt mycket ångest på måndagar och inte förstod varför. Och så var det så här, jag dricker varje lördag. Och då är det inte så konstigt, därför att ångest är ju en konsekvens av alkohol. Mm. Och det blev då den rent kemiska ångesten. Men kan det även vara en ångest för om man nu äter medicin? Säkert. Alltså att det kan finnas medicin som är biverkningar i form av ångest. Ja, absolut. Ja. Absolut. Och det är det som är så viktigt också med de här orden. Det här är ju våra ord. Mm. Sen så kan man ju hitta sina egna och för att själv liksom känna att det blir lättare att prata om det. Man får sno våra, men får hitta på nästa egna. Är förväntansångest. Ja, julångest bland annat. Alltså, inför en högtid eller inför att någonting ska hända, någonting som man vet är en trigger liksom, för ens ångest, så upptäckte vi att man kunde få ångest av tanke på att jag kommer nog ha ångest då. Alltså en rädsla för en ångest som skapar en ångest i sig. Och det började vi kalla för förväntansångest. Många pratar om prestationsångest. Det kan vara en sån grej att jag vet att jag har den här presentationen. Jag vet att jag kommer må dåligt på torsdagen när jag har den i skolan, och då har jag redan ångest på tisdagen. Mm. Och sen har ni fysisk ångest. Hur skiljer sig den då? Fysisk ångest är det som vi har valt att, eller det som många säger panikångest, har vi valt att kalla fysisk ångest. För att panikångest, vi pratade med Ludmilla Rosengren, hon är grundare av Suicide Zero. Hon sa att panikångest är ju en diagnos som man kan få. Och panikångest är ju sån sak som man säger att jag fick panik eller jag får panikångest. Och då valde vi att säga fysisk ångest, för att det är någonting som är så himla... Det är så psykiskt att det blir fysiskt och så fysiskt att det blir psykiskt. Mm. Så vi har valt att döpa om panikångesten. Vad har ni fått för reaktioner då på de här
nya orden? Alltså, vi brukar göra som ett liksom, test eller som en grej i vår workshop när vi är ute och föreläser för konfirmander eller för ungdomsgrupper där de får gissa sig till vad kemisk ångest betyder. Och så får de arbeta i grupper och sen har vi helt plötsligt massa olika tolkningar av de här orden. Och vi har kommit upp i 80 stycken ångestord med hjälp av dem. Så det handlar liksom inte så mycket om att man behöver sno våra ord utan man tittar på dem och vad knyter det här, vad kan jag relatera till kring det här ordet. Men sen ser vi också att det är verkligen ett verktyg att ha när man pratar med anhöriga om det. Mm. Det är väldigt svårt i en ångestattack, i en fysisk ångest, att där och då börja prata om vad man behöver för hjälp när den här ångesten kommer. Men att man efteråt kan säga, okej, men vid fysisk ångest så behöver jag kanske att någon är hos mig. Exakt. Har jag däremot kemisk ångest, då klarar jag det här bra. Mm. Så det är verktyg som man kan använda. Men är det svårt att stanna upp och gå in i känslan och försöka definiera var det är man står annars? Det är skitsvårt. När man är drabbad. Ja. Det är ju det som är det svåra. Att när man väl är i känslan så vill man ju bara fly från den. Man vill ju bara bort. Man vill ju bara ta till alla olika knep för att liksom bort med känslan. Och det är väl just det att efteråt kunna så här reflektera och när känslan har gått över och tänka på att vad kan det här vara, var det egentligen? För att ångest är ju en konsekvens av en orsak. Mm. Det är ju aldrig orsaken i sig. Och då måste man i stunden så kanske man får ta till verktyg som lindrar smärtan. Men sen i efterhand tänka på vad är orsaken till det här. Mm. Finns det fler ord eller begrepp som behöver dammas av och få en ursprungsbetydelse på något sätt? Ja, men jag tror att det kan betyda självdestruktivitet är ett sånt begrepp som vi valde att benämna för flytande ångest under en period. Därför att vi märkte att det var så otroligt laddat och det är så missförstått begrepp. Mm. Många tänker på självskadebeteende när man pratar om självdestruktivitet och liksom börjar så här veckla upp ärmarna och är så här, det handlar om att man skär sig. Det behöver inte alls göra. Så det är ett sånt begrepp. Man kan liksom leka med de här orden och man kan omdefiniera, man kan ladda om orden. Söndagsångest är ett sånt exempel där vi tänkte att så här, men det är ju bara något som man säger. Men vissa har ju ångest på en söndag. Mm. Det är ganska stor spridning i känslan kan jag tänka mig bland de här. Vad är era råd då till de som lever med ångest? Ta hjälp för det första. Försöka rota i liksom orsaken. Vad är orsaken till min ångest? Gå till någon och prata om det. Men också lära sig att hantera sin ångest på sitt sätt. För att som sagt, ångest är så himla brett. Viktigt är också att ångest är inte farligt i sig. Alltså en rädsla för ångest som sagt kan generera mycket ångest. Man behöver inte vara rädd för ångest. Det är en muskel som behöver tränas upp och som man behöver lära sig hantera. Går det utöver ens vardag ska man skaffa hjälp. Men ångest är också någonting som vi kan hantera och som vi är byggda av att klara. Tack snälla Siri och Emma. Tack.